Tack så mycket. Väldigt roligt att vara här och inviga årets internationella torg med denna fantastiska panel som jag alldeles strax ska presentera. Men först vill jag föra tankarna till ett par syriska barn som ni säkert alla har sett på bilder. Och det är Alan Kurdi förstås och Omran Dakhnish som satt i en ambulansstol, sotig, blodig efter en granatattack. Och en arabisk satirtecknare ritade dessa två barn. Den ene drunknad på stranden, den andra blodig efter en granatattack. Och så skrev han: det här är det val syriska barn står inför. Om man åker, och så var det en bild på den drunknade Alan Kurdi. Om man stannar, och så en bild på Omran Dakhnish, 5 år efter denna granatattack. Och det råder ju ingen brist på grymma och hjärtskärande berättelser om syriska barn som har farit illa de senaste 5 åren. Upproret började också med barn som alla kanske minns. Barn som hade klottrat regimkritiska slagord i en liten stad i södra Syrien. När de greps och deras föräldrar protesterade så utvecklades det till de första stora protesterna på våren 2011. Och då i samband med det blev också ett par tonåringar kända över hela världen efter att de hade torterats till döds av säkerhetsstyrkor. Och när familjerna hämtade dem på bårhuset, en liten pojke som hette Hamza el-Khatib, då på våren 2011 så var hans kropp så svårt torterad att föräldrarna knappt ville berätta vad de hade gjort med honom. I år fyller FN:s barnkonvention 25 år och där står det bland annat att barn på flykt har rätt till skydd, och det ska vi prata om här på scenen. Vem är det som försvarar dessa barn och vad är det som görs för dem? Och därför välkomnar jag hit representanter för 3 organisationer som på olika sätt arbetar med syriska barn. Här har vi i mitten Minna Strömberg från Svenska biståndsorganet SIDA. Caroline Åberg från FN:s utvecklingsprogram UNDP. Välkommen hit. Och Eva Dalekant från UNICEF. Välkomna säger jag också till Aslan Murjan och Rawa Sukkar från Syrien. Och ni ska alldeles strax få berätta om er väg till Sverige. På svenska och engelska och kanske arabiska. Marhaba och ahla och sahlan illa internationella torget. Men först vill jag vända mig till er 3 och undrar helt enkelt, vad är ni mest stolta över när det gäller de insatser som era organisationer har gjort för syriska barn under den senaste tiden? Caroline, vill du börja? Tack Cecilia. För mig, det jag tror jag är stoltast över, just att vi finns kvar i Syrien. FN och UNDP som jag jobbar för, vi finns i många provinser fortfarande i Syrien trots alla hot och faror som vi står inför. Och det är jag väldigt stolt över. Varje dag arbetar vi med att ge humanitär hjälp, men också att skapa arbetstillfällen och hopp för de som finns kvar. Och det tror jag är ett väldigt viktigt sätt att skydda barns rättigheter genom att ge familjer en inkomstkälla, en form av värdighet att kunna vara kvar i sitt samhälle. Att stanna kvar alltså är målet? Mål. Vi har hälften av den syriska befolkningen som har lämnat landet eller har fått flytt internt i landet. Och det är otroliga siffror. Det är svårt att förstå att mindre än hälften egentligen kan bo kvar på sina hemområden. Så för de som kan bo kvar och vill bo kvar så måste det finnas någon form av möjlighet att göra det. Och en möjlighet är just att få någon form av inkomstkälla och kunna leva i någon form av värdighet.
Och när du säger att du är stolt över att ni finns kvar, så har vi ju bara de senaste dagarna hört hur USA och Ryssland debatterar vem det var som sköt mot denna hjälpkonvoj som var tydligt markerad UN. Ändå så av allt att döma så bombades den häromdagen i Syrien. Vad innebär sådana händelser för er på marken? Det är ju väldigt, väldigt svårt, och vi är ju redo igen nu att gå ut igen med våra konvojer och hjälpa i de områden som det behövs. Men visst, varje dag får vi ju bedöma säkerhetsläget och se om vi kan fortsätta och hur länge vi kan vara kvar. Men vi hoppas ju verkligen att vi kan fortsätta vara kvar så länge vi bara kan. För att utan ett FN på plats och andra organisationer på plats så ser det inte ljust ut för många, de syrier som faktiskt är kvar. Mm. Minna Strömberg, vad är du mest stolt över? Jag är faktiskt... Och nu ska jag vara brutal och säga att du måste hålla mikrofonen mot hakan. Tack. Om vi pratar om konkreta insatser om vad Sida stödjer i Syrien och grannländerna, så måste jag för det första nämna två humanitära partners arbete i norra Syrien, där de stödjer kliniker och sjukhus i de mest drabbade områdena, inklusive i Aleppo, där Omran fick vård i en ambulans. Det är ett otroligt farligt arbete, de tar otroligt stora risker, men väldigt, väldigt viktigt och värdefullt. Det här är alltså en konflikt där sjukhus attackeras som en del av krigstaktiken. Så det säger någonting om allvaret i det arbete de gör. Sen är jag också väldigt stolt över en annan insats som vi precis har skrivit avtal på som Sida, där man tar ett steg vidare och precis som Caroline pratade om, jobbar med försörjningsmöjligheter inne i Syrien. Då är det en grupp av 5 etablerade partnerorganisationer som jobbar i olika delar av Syrien, både i regim- och oppositionskontrollerade områden, och ger familjer, mammor och pappor, möjligheten att komma upp på egna ben igen. Och det handlar om yrkesutbildning, om att starta nya företag, om jordbruk, om lönearbete för infrastruktur och så vidare. Och det är också väldigt stolt över. Jag är stolt att vi kan göra både och. Och detta att hjälpa mammor och pappor, varför är det så viktigt? Ja. För barnen, menar jag. Det är ju så att i Syrienregionen och i de flesta liknande konfliktdrabbade regioner där folk har varit på flykt väldigt länge och där krisen har förlängts, så handlar ju många problemen för barnen om att föräldrar inte har möjlighet att försörja sig själva och inte har sina grundläggande behov uppfyllda. Och då tar de till väldigt desperata åtgärder ibland som ingen mamma eller pappa vill göra. Man avbryter barnens skolgång, man kanske skickar barnen ut på gatan för att jobba för att försörja familjen eller dra ner på kosten och så vidare. Så det här är verkligen en nyckelfråga. Vi måste säkra en hållbar försörjning för de här människorna så att barnen kan gå i skola och må bra. Föräldrar som mår bra är bättre för barn än föräldrar som mår dåligt. Eva Dalekant, UNICEF, vad är du mest stolt över när det gäller det ni har gjort för syriska barn? Precis som UNDP så kämpar vi hårt för överhuvudtaget att vara kvar i landet under de väldigt tuffa omständigheterna. Men förutom de direkt livräddande insatserna med vatten och mat så måste jag nu lyfta fram skolan. Det är över 2 miljoner barn som är kvar in i Syrien som inte kan gå i skolan idag. 6 000 skolor har blivit förstörda. Så att där kämpar vi hårt för att reparera skolor, bygga nya skolor där det går, hitta innovativa lösningar för hur man de barnen som har förlorat ett par år i skolan kan komma tillbaka. Man hittar
community centers, alltså en slags informell skola där man hittar nya sätt att ge i alla fall en grundläggande utbildning. Det här var ju ett land som fungerade väldigt väl innan, det får man tänka sig. Och just utbildning är bland det viktigaste som man måste se till att de här barnen får. Deras liv är här och nu, och ju fler år som de förlorar utbildning, desto större risk är det att de helt enkelt hoppar av skolan helt och hållet, vilket får katastrofala följder både för dem personligen och för samhället. Och där gäller ju också att vi är väldigt stolta över de insatserna som har gjort för de som faktiskt har flytt landet till Turkiet, Libanon, Jordanien. Skolor i flyktingläger, men också bygga ut skolor. De allra flesta flyktingar bor ju i helt vanliga städer, inte i flyktingläger, där man måste försöka utöka skolorna, man bygger till klassrum, man måste rekrytera syriska lärare, allting för att utöka kapaciteten, ungefär som vi får göra här hemma för flyktingar som kommer. På samma sätt gäller det ju även i grannländerna, och här måste man hitta lite nya lösningar nu eftersom det är ett sånt enormt problem med antalet flyktingar. 6000 skolor har förstörts. Är det på samma sätt som i sjukhus att skolor blir måltavlor? Absolut. Och hur förklarar man det? Det är ju ett sätt att nå det känsligaste i civilbefolkningen. Skolor är en sån central del av människors vardag, av barnens vardag. Men också är det väldigt praktiskt att använda skolor som sambandscentraler. Här har man en byggnad som man kan använda för en, alltså ett litet militärt högkvarter till exempel. Så att det är väldigt medvetet att man använder skolor som måltavla och tar över. Du menar tar över skolor för att använda som sambandscentral, eller är det som man ofta beskyller gerillarörelser för, att utnyttja barn som mänskliga sköldar och ha operationer i skolorna? Det är båda de här aspekterna. Ja. Eller bara förstörelse. Många skolor har ju bara bombats sönder helt. Ja. Och nu vill jag välkomna er som inte har varit i Sverige så väldigt länge. Men jag börjar med att fråga dig, Rawa Sukar. När kom du till Sverige? Förra året. Jag kom till Sverige förra året. Förra året? Ja. Och du pratar svenska? Lite svenska. Hur länge har du studerat svenska? Bara en månad. En månad? Ja, jag började min skolan förra månad. Jag skäms verkligen eftersom jag har studerat arabiska i 2 år. Och, men tycker, det är svårare. Det är svårare? Aha, ja, är det så? Mm. Svenska är lätt. Lite. Ja. Berätta, om du vill byta till engelska eller arabiska så gör det. Men berätta hur du kom till Sverige. Mm. Long story. Ja, du får ta den kortversionen. Först åkte jag till Turkiet. Sen jag bodde där för 3 år. Och studerade språket, sen lärde mig också, jag åkte till universitet. Sen min familj varit här i Sverige. Din familj var i Sverige och du var i Turkiet? Ja. Varför då? De stannade inte i Turkiet mycket eftersom min pappa kom hit. Och jag kunde inte komma med dem eftersom jag var more than 18. Du hade fyllt 18 och var inte barn längre, så därför fick du inte följa med familjen till Sverige. Så jag kunde inte gå med dem. Och då var du ensam i Turkiet? Och studerade där? Du började studera medicin? Hur blev du smugglad till Sverige då? Och vad hände? Hur gick det till? Först vi går till en annan stad, så det är samma Izmir eller Bodrum, och från där vi åkte till Grekland med båt. Med båt. Liten båt. Båt. Farligt. Det var 45 personer, och in general it's only for 8 people. En båt för 8 personer och ni var 45. Ja. Kan du simma? Ja, jag kan. Du kan simma. Ja, var du rädd?
Nej, men jag kunde inte ta andas. Det var, we were all of us in the sea, and because it was crowded, jättemånga personer sitter där, och jag kunde inte ta min breathe. Andas. Det var svårt att andas för att ni var så många på båten. Och barnen gråter och vinner också. Det var inte fint. Aldrig. Var du rädd? Nej. Men det var svårt att andas. Och nu är du i Sverige. Vad tänker du om framtiden? Stannar du i Sverige? Du pratar ju jättebra svenska efter en månad studier. Jag vill stanna här till Sotamin universitet och kanske jobbar här också. Jag känner mig själv comfortable. Det är inte samma Turkiet. Så man kan göra jättemånga saker och personer är snälla. Så därför jag är comfortable. Det känns bekvämt att vara i Sverige. Känner du dig trygg? Are you safe in Sweden? Yes, yeah. I am. Hopefully. Tack. Rawa. Aslan Morjan, du har också varit i Sverige ganska kort tid. Hur länge? Först hej allihop. Och jag bodde i Sverige sen ett och ett halvt år sen. Ett och ett halvt år. Jag var i Turkiet för ett år också. Och bo i Grekland för sju månader. Sju månader i Turkiet, ja. Och sen fick du också komma till Sverige smuggelvägen. Absolut, smuggelvägen. Det var Delarsäter från Syrien till Turkiet. Sen från Turkiet till Grekland. Efter sen från Grekland till Sverige. Triasäter. Och du åkte också på en liten båt? Ja, absolut. Mm. Du måste bli på den båten. Det var samma sätt. Det var små put för 8 eller 12 personer. Och vi var 55 personer på den put. 55 ja, personer 55 på en personer. Båt för 8 eller 12. Ja, och sista på den resa, vår put blir trasig. Så vi blir i vatten när vi åkte från Turkiet till Grekland. Ja. Och Grekland government hjälpte oss att fortsätta till Grekland. Ja. Sen försökte att hitta annan smugglare för att fortsätta till Sverige. Du kan hitta den smugglare så enkelt. Du kan hitta smugglare i Grekland för att hjälpa dig för att fortsätta ditt sätt. Men det kostar ganska mycket pengar. Absolut. De gör inte för fri. De gör någonting för fri. Nej. De gör det för en profit och de tar bra betalt. Nej. Alla smugglare. Ja. Och du ska stanna i Sverige? Ja, absolut. Jag vill att fortsätta min studera här. Och hjälpa min familj för att de stannar i Syrien. De kunde inte att komma hit i Sverige. Det är jättesvårt för dem. Så jag bestämde att komma hit ensam för att hjälpa dem och fortsätta min utbildning här i Sverige. Ja. Var är din familj? De är nära till Damaskus. Inte på Damaskus, nära till Damaskus. Och det är ganska trygg där. Jag kan säga, men inte alltid. Yeah. Och har du kontakt med dem varje dag så att du vet vad som händer där de bor? Faktiskt, det är inte varje dag. Nej. När de har internet eller nätverk så kan jag prata med dem bara med texter. Eller, eftersom det är jätte... Det är svårt att kontakta med dem
på internet eller med ljud eller med video. Eller. Ja. Och när ni hör vad internationella organisationer försöker göra för syriska barn, ni var ju nästan barn när denna konflikt började. Det syriska inbördeskriget har pågått längre än första världskriget. Och när konflikten började, då var ni 18, 19. Ja. Och vad tycker ni är det viktigaste för internationella organisationer att göra för syriska barn, era släktingar, kusiner som är kvar i Syrien eller som bor i Libanon, Turkiet, Jordanien? Det är svårt fråga faktiskt. Det finns mer än 2 miljoner barn, mer än 2 miljoner tror jag barn, för att hjälpa dem. Men bäst sak är att sluta den krig. Absolut. Ja. Och att för dem, gör för dem fortsätta deras utbildning eller att hitta tryggplatser för dem. Eller de stannar med deras familjer. Att kunna vara kvar hos sina familjer, ja. Utbildning och sen att kriget tar slut förstås. Ja. Vad säger du, Rawa? Så de kan gå till skolan. Så att de kan gå till skolan, ja. Är det det viktigaste tycker du? Absolut. Ja. När de nu studerar inte och sen det finns inte fratiritum till Syrien. Så de måste studera och hjälpa Syrien att komma bli bra. Man talar ibland om en förlorad generation, lost generation, av syriska barn och ungdomar som inte har kunnat gå i skolan eller som befinner sig på flykt och har dålig skola. Ni tillhör inte dem. Ni kommer att fortsätta att studera. Känner du, Rawa? Jag känner mig jättelyckliga. Ja. Lyckliga. Privilegierad för ja, att vi du är här kan ja, vi kan göra vi kan leva we live like all the people but they don't so ni kan leva normala liv men inte dem. Och har du släktingar, har du kusiner och andra som inte kan gå i skolan hemma i Syrien? Min mammas familj allt är i Syrien och min har mycket. De stannar där. Ja. Kan barnen gå i skolan? De går, men det, it's dangerous sometimes. Det är farligt att gå till skolan. Ja. Att gå hemifrån till skolan, det är det som är farligt. Ja. Så du vet inte om han eller hon ska komma tillbaka till dig. Ja. Och då är det många föräldrar som säger stanna hemma till sina barn. Ja. Ibland de går inte, för eftersom jättemycket bombing. Ja. Vad säger ni när ni hör vad de prioriterar? Eva? Nej, men det ligger väldigt mycket i linje med hur vi tänker. Det är, som sagt, skola är bland det viktigaste. Tyvärr är det också det området som är minst finansierat av givare. Det är väldigt svårt att få givare att ge pengar till stöd till utbildning helt enkelt. Och vad beror det på? Ja, det är nog för att man inte riktigt ser vikten. Att man tänker att ja, men om det är en akut fara så är mat och vatten är ännu viktigare. Att skolan kanske kommer sen. Medan vi tänker, det är klart man måste ha mat och vatten. Men att få någon slags daglig rutin för barnen, oavsett om det är i tältläger eller om det är hemma hos släktingar. Någon slags daglig rutin där man kan gå till en skola och känna sig trygg. Det är så fruktansvärt viktigt för de här barnen att få någon slags normalitet i den här kaoset som finns runt omkring. Caroline? Nej, jag håller med. Och det handlar just om, nu hoppas vi att kriget tar slut så fort som möjligt. Det har redan pågått sedan 2011. Ju fortare det tar slut, desto bättre.
Men vi måste ju skapa någon form av normalitet, som Eva säger, dels vad gäller barn och gå i skola, för alla de här nästan 5 miljoner syriska flyktingar som bor utanför Syriens gränser. I Turkiet, endast i Turkiet, bor 2,7 miljoner syrier, varav bara 10% bor i läger. Så för alla andra som inte bor i läger måste man ju skapa förutsättningar så att man kan fortsätta sin utbildning, få någon form av arbetstillfälle, få sjukvård och så vidare. Så det är viktigt att stötta de system som finns på plats. Turkiska, jordanska, libanesiska system måste ju också stärkas parallellt och kunna ta emot så många flyktingar så att systemen fungerar och att man kan få den vård, skola och så vidare som man behöver. Så det här långsiktiga perspektivet är så viktigt. Och såklart är det viktigt med det kortsiktiga. Man behöver mat och tak över huvudet för att överleva. Men båda leden, så att säga, man måste prioritera båda. Det kortsiktiga men också det långsiktiga för en bra lösning. Mm. Minna, vill du lägga till någonting? Jag håller absolut med dig. För oss till exempel är det verkligen ingen avvägning mellan kortsiktiga och långsiktiga insatser. Det humanitära stödet från Sida och Sverige fortsätter så länge behoven finns, och de prioriteringarna kommer alltid vara nummer ett för oss. Men det finns ingen det är inget nollsummespel mellan kortsiktiga och långsiktiga för oss, eftersom vi har numera också additionella medel för att titta på mer långsiktiga insatser, för att kunna gå in och stödja samhällstjänster som utbildning eller vattenförsörjning, för att kunna stödja just försörjning och så vidare. Så för oss är det väldigt viktigt att man ser på alla de här olika spåren som lika viktiga men på sina egna sätt. Caroline? Nej, jag skulle bara vilja lägga till också. Jag var glad att nu under mötena i New York att man kom överens om att öka antal kvotflyktingar, så man slipper ta de här farliga flyktvägen. Att man faktiskt kan hjälpa fler som behöver den här hjälpen och ge dem chansen att leva ett värdigt liv och ett säkert liv. Så det är ett steg i rätt riktning. Jag hoppas vi ser mer av det framöver. Även om det naturligtvis låter väldigt konstigt när man är stolt över att EU har tagit emot 1 miljon syriska flyktingar, medan grannlandet Turkiet har tagit emot 2,7 miljoner, ett land, och hela EU har tagit emot 1 miljon. Likadant i Jordanien och Libanon förstås. Då framstår ju dessa kvotflyktingar som en droppe i havet. Absolut. Och Europa och övriga länder i världen för den delen har ju verkligen en kapacitet att ta emot fler människor. Och det tror jag många håller med om. Tyvärr är ju inte alla det. Men det är klart att vi har system om Jordanien kan ta emot så att nästan 1 av 3 är en flykting. Hur kan inte Sverige till exempel eller andra länder klara av att ta emot fler? Mm. Det är en fråga man får tänka på. Mina? Precis, alltså det är ju en droppe i havet i det stora hela, och faktum är att miljontals syrier kommer fortfarande att stanna i de här länderna i vi vet inte hur länge, och då handlar det väldigt mycket om att hitta mer hållbara lösningar i de länderna, precis som kollegor här har pratat om. Och det handlar inte enbart om givarpengar och den sidan, utan det handlar väldigt mycket om en dialog med regeringarna i det här området, med libanesiska, jordanska och turkiska regeringarna, om att de ska ändra på sin politik, vara mer öppna till att till exempel integrera syrier i arbetsmarknaden. Det är en svår diskussion. Länderna är under väldigt hårt tryck och det är inte lätt för dem inrikespolitiskt, men den diskussionen måste pågå, för att det är där man kan faktiskt ändra saker och ting, tror jag. Vill du säga något, Eva? Ja. Nej, jag skulle också säga det att man får också se lite på vad de här länderna faktiskt gör för flyktingarna. Bland annat i Turkiet, visst har kommit 2,7 miljoner människor. Men det är ju, de har ju inte alls samma integrationsvilja som vi har i Sverige. Utan det är ju fortfarande över en halv miljon barn i Turkiet, alltså syriska barn, som inte kan gå i skolan. Som tvingas tigga på gatan, som tar vilket jobb de än kan hitta. Så att
bara för att de har tagit emot så behöver det inte betyda att det fungerar, utan det är ju katastrofalt för de här barnen som finns i flera av de här länderna. Jag bad ju er alla berätta vad ni var stolta över, och nu måste jag också få berätta en liten historia om en organisation som arbetar med kultur för ungdomar och barn bland syrier i Libanon och Jordanien. Och det här är ju också någonting som alltid prioriteras ner. Eva, du nämnde att det är svårt att få bidragsgivare att ge pengar till skolor, för det är viktigare med mat, medicin och vatten. Och självklart så kommer ju det alltid först. Och till och med efter det här med skolor så kommer kulturen. Och här har då en frivillig organisation börjat åka in i flyktingläger, eller det som inte ens är flyktingläger i Libanon, med kulturkonvojer där man gör workshops i några veckor för ungdomar, för barn i Syrien, där de får lära sig video, teater, musik, och sen efter dessa workshops så har de någon föreställning, och så plockar de också ut talangerna som får komma vidare och studera på musikakademin i Beirut till exempel, som man liksom söker pengar för internationellt för att lyfta upp många av dessa barn som kallas för denna förlorade generation. Och där resonerar de här organisationerna så här, att de här barnen är de mest utsatta för möjlig rekrytering till extremistiska grupper. Och om de lämnas med detta tomrum som man har i sig när man flyr, inte har sin skolgång, inte har liksom sitt normala liv, så är det väldigt lätt att bli rekryterad till extremism eller till någon extremreligiös organisation. Och därför är kulturen så otroligt viktig, att liksom komma och ta dess plats. Och här finns ett fantastiskt exempel också på en ung kille som höll på att ta värvning inom IS. Han är 22 år tror jag, och kommer från Syrien, bor i Libanon, mycket religiös. Men han engagerades i de här teaterprojekten och har idag blivit teaterproducent istället i de här flyktinglägren, istället för att ansluta sig till IS. Och det här är någonting som man så sällan pratar om. Jag menar, utöver vanlig skolgång, mat, medicin, vatten, vad händer med människorna? Håller ni med? Absolut, absolut. Och vi inom det humanitära jargong kallar vi det här för psykosocialt stöd. Så liknande insatser har vi till exempel med Rädda Barnen där, och UNICEF jobbar också så, där man har liksom klubbverksamhet och barnvänliga miljöer för barn och ungdomar. De kan liksom leka och vara barn. Och där det också finns liksom ett system där man kan identifiera de barnen som behöver lite extra stöd eller behöver vård eller så vidare. Så det här är jätteviktigt. I Syrien stöder vi också ett projekt som går ut på att stödja ett nätverk av ungdomar i olika delar av Syrien som med små medel gör små egna projekt i sina närområden och på det liksom lär sig att ta ansvar för sin miljö. Och på tal om rekryteringar så måste jag bara nämna en intressant exempel från det här insatsen. Att många av de här unga männen då, som har varit med i den här insatsen, har kunnat använda de små pengar som de har fått, liten lön som de får när de är projektledare, till att skriva in sig på universitet och så undvika att bli rekryterade i syriska armén. Där sker ju också väldigt mycket rekrytering för tillfället. Så det finns olika sätt att jobba kring det här. Förstod ni allting som de pratade om? Nästan. Ja, bra. Då undrar jag, har ni
utsatts för rekrytering? Har någon grupp velat att ni ska ansluta er till någon milis, att ni ska som gå med Daesh, Jabhat al-Nusra och så vidare? Hur såg livet ut när ni var i Syrien? Var det någon som kom och liksom sa följ med oss? Du menar att leva med den gruppen i Syrien? Nej, jag menar, kom de till dig till exempel och sa kom, gå med vår grupp? Did they try to recruit you? De försöker inte. De tvingar dig. Så, de tvingar dig. De tvingar? De försöker inte. Inte ens att de försöka tvingar, locka utan tvinga. Dig, så du kan göra någonting. Så du måste att bli med dem. Eller. Hände detta dig? Nej, faktiskt. Jag lämnade Syrien för att komma dem. Innan att börja ISIS eller Daesh eller Jabhat al-Nusra. Det var 2013. 2013 lämnade du. Ja. Det finns ingen ISIS eller det fanns ingen. Det var bara Bashar 2013. Ja, det var ju Jabhat al-Nusra fanns ju till exempel, men har du eller dina släktingar utsatts för detta? Min mamma åkte till Syrien en gång, och när hon varit till Boka till Aleppo när vi bor, så de måste ha allting svart om dig, och det var lite svårt för henne, och du kan inte ta mobil också. Så eller du kan inte ha fotobilder eller något som Facebook. Så she felt afraid. Hon var lite röd. Hon var tvungen att vara svartklädd och hon kunde inte använda sin mobil. Absolut. Vem var det som hotade henne om hon gjorde det? Jabhat al-Nusra. Jabhat al-Nusra. Alltså Nusra-fronten. Mm. Och vad gjorde de med kvinnor som använder Facebook? Jag vet inte. Det är svårt, jag vet inte. Men de kan göra jättedåliga saker. Ja. Men din mamma åkte tillbaka till Aleppo efter att hon hade kommit till Sverige? Nej. När hon var i Turkiet. När hon var i Turkiet. Eftersom allt min mammas familj är i Syrien. Ja, och de kan inte komma till Turkiet. Mm. Ja. Deltog ni i revolten från början? Shariqti fi thawram fil bidaya. Fint fråga. nej, men I wanted to. Du ville delta i revolten. Men min pappa didn't let me. Du fick inte för pappa. Nej, det var för farligt redan. I could only do it by Facebook. Bara med Facebook. Så jag kan skriva vad jag vill. Men inte min namn, till exempel. Nej, förstår. Och Aslan, du berättade om hur det är inte så att Nusra-fronten eller IS kommer och försöker locka unga människor, utan de tvingar dem att gå med. Har detta hänt dina vänner eller släktingar? Faktiskt, min vänner försöker att bli mått om dem. Men två av min vänner nu är död efter den bokriken med ISIS. De försöker att sluta ISIS på gränner av Syrien. De var fighting. They were fighting with the Free Army Syria. Fria syriska armén, FSA. FSA. Två av dina vänner dödades i strid med IS när de slogs tillsammans med Fria syriska armén. Ja, det är svårt faktiskt att
fighting with them, because they're using everything to fortsätta till annan stad, till nästa stad eller nästa plats. De skyr inga medel när det gäller att fortsätta kriget. Aha, absolut. De vill att fortsätta kriget. Ja. Jag tror att alla grupper i Syrien vill att fortsätta kriget. Alla vill fortsätta kriget? Ja. För att politik säger det, maybe. Alla vill fortsätta kriget. Ni säger att det enda som kan lösa barns problem är att kriget upphör. Men alla i Syrien vill fortsätta kriget. USA och Ryssland vill fortsätta inte kriget. Folk. Inte folket. Absolut. Alla inte grupper. Folk. Grupper, ja. Eftersom det bestämt i Syrien inte med folk. Det bestämmer att med den gruppen eller med government. Ja. Den syriska staten, den syriska armén och de olika milisgrupperna vill fortsätta kriget. Och det finns ingenting som tyder på att USA och Ryssland vill avsluta kriget på något sätt där man kan komma överens, och heller inte Iran och Saudiarabien och Turkiet. Det här måste ju vara fruktansvärt frustrerande för biståndsorganisationer att veta att sjukhus och skolor kommer att bombas också i fortsättningen. Hur står man ut med det när man ska arbeta i Syrien? Vad säger du, Eva? En sak som vi också gör till exempel, det är ju faktiskt att man försöker förhandla direkt med de stridande parterna. Att ha till exempel skolor som fredade zoner. Och det låter kanske lite konstigt, men inte bara i Syrien utan i andra krigshärdar har man faktiskt lyckats med det. Att man sluter ett avtal. Att okej, ni får strida, men skolorna är en skyddad plats. Just i Syrien funkar det inte så jättebra. Men det är någonting som vi försöker göra. Mm. Och återigen, skolorna som ett skydd, det hör vi ju här också. Det är så viktigt för att barnen ska vara på en säker plats, för att inte rekryteras till stridande parter. Man ser att barnäktenskap har ökat kraftigt bland syriska flyktingar, just för att flickor som hoppar av skolan, då tycker familjerna att det är tryggare att de gifts in i ett äktenskap istället för att utsättas för alla risker som finns. Nu är vår tid nästan slut, så nu kommer ni att få 30 sekunder var. Caroline? Nej, självklart är det ju en politisk lösning som vi måste hitta, helt klart. Sen är det ju tyvärr inte den första eller sista konfliktsituationen som FN och andra organisationer arbetar inom, så vi är ju vana att jobba inom extremt svåra sammanhang. Så det gäller ju bara att tänka, se riskerna med att inte ha en hållbar flyktingsituation och ge möjligheter till flyktingar som måste lämna. Och se det positiva i det. Se, till exempel här har vi två studenter som kommer utbildas ingenjör och läkare, vilket Sverige är ett stort behov av. Se möjligheterna, hur vi alla kan tjäna på det här och bygga ett bättre samhälle tillsammans än att stänga dörren och bara se risker. Minna? Ja, du har rätt. Det är väldigt frustrerande. Men de här frustrationerna lever vi med i väldigt många kontexter i olika delar av världen. Jag tror medan vi väntar på de politiska lösningarna som måste komma till snart, så måste vi givare fortsätta orka finnas kvar, orka komma in med både humanitär och långsiktig finansiering. Organisationer måste bli mer innovativa och ännu mer effektiva på det de gör, och regeringar i regionen måste göra sitt. Så alla har sitt ansvar, och vi är på rätt spår nu, men vi måste fortsätta och orka fortsätta. Tack Minna Strömberg Sida, Eva Dalekant UNICEF, Caroline Åberg från UNDP och Rawa Sokar, blivande läkare, och Aslan Morjan, blivande ingenjör. Lycka till i Sverige. Tack för att ni kom hit idag.